när Lars Lagerbäcks Island slog ut självaste England. Ja, exakt. Och vi har ju Patrik Ekvall på plats. Patrik, vad ska vi säga om det här senaste dygnet? Ja, vi ska säga att ni är lite blygsamma, för jag tror att det här var en av fotbollsvärldens största skrällar någonsin. Att detta lilla Island kunde slå ut i en åttondelsfinal som gäller så mycket i ett Europamästerskap, mäktiga England. Och det var en upplevelse som jag sen kommer att glömma på alla sätt och vis. Och då har jag ändå varit med, det här mitt sjunde EM, så jag har varit med en hel del. Det var helt, det var som en saga som det brukar vara på Island. Man får ju lite så här 1992-vibbar. Är det att börjar vi dra på för höga växlar då? Prata om Danmark. Ja, kanske ändå. Alltså 1992, när, som du menar, när Danmark vann EM som gick i Sverige, så var ju EM bestod av 8 lag. Nu är det 24, så det är ju ganska många fler. Och väldigt mycket svårare på något vis. Men och egentligen så är ju Danmark ett relativt stort fotbollsland i jämförelse med Island. Vi får ju inte glömma det. Drygt 300 000 invånare. Det är ju liksom, det är ju ingenting. Det är som Malmö ungefär. Och den glädjen som utspelades på arenan här i Nice, och bland spelare och ledare och de tillresta islänningarna som hade fått biljetter, är nästan obeskrivlig. Man ser ju hela världen, höll jag på att säga, Europa i alla fall, som gör den här vulkanen, den här applåderna. Gör du den du också, Patrik? Nej, jag försökte, man ska ju inte sitta och applådera på pressläktaren, det ser illa ut. Men jag försökte ändå hänga med, och det satt några framför mig. Och det är inte så himla lätt, för att de gör det i lite orytmiskt och inte direkt i takt. Det är inte så himla lätt, märkte jag. Så jag tror inte jag hade klarat det faktiskt. Det såg vi ju i Let's Dance 2006, att jag inte riktigt har den rytmen i kroppen. Du, Patrik, vad ska man säga om Lars Lagerbäck då? Jag vet inte, nu har han ju fortfarande inte förlorat mot England. Han måste ju ha närmast helgonstatus på Island nu. Ja, oja. Alltså det talas redan om, jag pratade med en hel spelare igår, det talas redan om att det kommer att göras en staty av Lasse Lagerbäck. Att han lätt hade vunnit presidentvalet om han hade ställt upp, det är alla säkra på. Och sen blev det ju också lite känslomässigt och speciellt att det blev Lasse Lagerbäck, lärjungen, som så att säga tog död på sin läromästare Roy Hodgson, Englands förbundskapten, som är vald att avgå direkt efter den här förlusten. Du, Italien slog ut Spanien. Vad säger vi om det? Ja, det kanske inte var, det var ju definitivt inte lika överraskande. Italien har för det första varit strålande så här långt i mästerskapet. Känns mer som, ja, lite som Island, fast på ett annat sätt, om du förstår vad jag menar. Det är ju en stor fotbollsnation i Italien, men de har inga riktigt stora stjärnor med sig här, och de spelar verkligen som ett lag. Och det har visat sig vara melodin så här långt i det här mästerskapet, att man definitivt går tillbaka till ruta ett, använder laget som det bästa medlet och inte förlita sig på en eller två stjärnor. Toppen, tack så hemskt mycket, Patrik, för att du var med oss den här morgonen. Vi hörs igen.